Vi ska flytta oss från Göteborg till Norge och prata mer om tillgänglighet där. Och i Norge så samarbetar 4 myndigheter. Det är Kartverket, Kulturrådet, Riksantikvaren och Riksarkivet i Norge. Och för att prata om ett arbete som heter K-Lab så har Anders Olsson och Vemund Olstad kommit hit. Och ni har en presentation att göra. Varsågoda. Tackar. Ni hör mig. Är det för högt? För lågt? Bra. Anders heter jag. Min kollega Vemund. Det här blir då ett inlägg på svorsk och norsk. Vi gör vårt bästa. K-Lab. Ja, K för kunst, kulturarv, kulturminner, kompetanse, andra ting på K. Lab för laboratorie, utforska på tvärs, samarbete. Så att vi är då ett tväretatligt statligt samarbete. Vi har stoppat in då ungefär 0,6 stillingar var, de här 4 etaterna. 2,5 stillingsresurser sammanlagt som cirka. Vi hade en dedikerad koordinator, hon sitter någonstans i salen här, Sissel, i fjol. Det har vi inte längre. Så att nu jobbar vi då ut från en fungerande arbetsgrupp och prövar att dra detta vidare ihop. Vi har cirka 800 000 kronor i ett fällesbudget. Och det är egentligen för att göra ting. Vemund kommer och visa lite senare vad vi prövar att göra. Hela samarbetet är då en vidareföring av uppgaver och samarbete som blev etablerat i ett projekt som heter Kultur- och naturrejse. Som varade från 2012 till 2016 ungefär. Och det handlade väldigt mycket om att synliggöra det osynliga var slagordet. Mobil förmedling av kulturarv på stället du är på, när du är där. K-Lab, ja, vi jobbar fortfarande med det, men vi har flyttat fokus mer mot öppna data och delning, genbruk, licensiering, dessa frågor. Och stickorden för oss och detta samarbetet är väl i korta träck. Utveckla, samordna, bygga nätverk och kompetenser i de 4 etaterna och i det landskap som ligger runt oss. Både det frivilliga och det institutionella. Och vem är vi? Jo, vi är Kartverket, Riksantikvarien, Arkivverket och det norska kulturrådet. Och vi representerar samlat sett 3 olika departement i Norge. Det är kommunal- och moderniseringsdepartementet, det är kulturdepartementet och det är klima- och miljödepartementet. Så att man kan säga att vi är ett slags norskt digisam. Men initierat av etaterna, nedenifrån upp, det startar med det här kultur-naturrejsen. Det betyder egentligen att vi har stor frihet och ett möjlighetsrum, men vi kanske savnar då en toppförankring och en tyngde. Därför har det här K-Lab fått ett ganska pragmatiskt fokus och göra ting vi oavsett i de här institutionerna må göra. Eller bör göra, men göra dem ihop. Pröva och se på, kan vi komma lite längre samman än vad vi gör var och en för sig på vårt huvud, som man säger i Norge. Och målsättningen, bidra till att genomföra regeringspolitik om öppna data, är att förenkla och förbättra tillgång till ett rikhålligt kulturarvsmaterial och relaterat geodata från en sammansatt kulturarvssektor. Något av det vi gör, K-Lab, mötesplatser, kompetensarenor.
Vi har planer i år om att ordna minst 5 öppna. Det är då primärt för etaterna och etaternas ansatta, men vi har en tradition att gå ut ganska öppet med invitationer också till, ja, vad vi kallar hangarounds. 5 stycken workshops och ett internseminarium i 2017. Det första handlade om länkar open data och semantiska teknologier. Det gick av stapel i NRK, sina lokaler i Oslo, och hade som utgångspunkt det som NRK gör med LOD och auktoriteter och semantiska teknologier på sitt eget radio- och tv-arkiv. Där de bygger en stack, teknologisk stack baserad på LOD. Nästa planerade workshop ska handla om CDOC-CRM och modellering. Den är tänkt att gå av stapeln den 5 maj i Oslo. Då kommer Christian Emil Ore, som då är en av experterna på detta i Norge i alla fall, och håller en endags workshop för oss i detta samarbetet. Är det någon som har väldigt lust på att vara med, så ser man ifrån. Något vi ska se på också, det är ett verktyg som heter Transcribus och crowdsourcing av text. Vemön här ska snacka lite om de crowdsourcing-aktiviteter vi har på fotodelen. Vi sneglar då på också bevega oss in i crowdsourcing av text. Så att det här är då en första workshop för att utforska det här. Fjärde ting, Europeana EDM, Kulturrådet har då en tjänst som heter Norvegiana. Det motsvarar det svenska KSAM-sök. Det är en aggregeringstjänst i Norge som också levererar data till Europeana. Och då är ett tema då att se på mapping och metadata i det landskapet. Riksantikvarn till exempel levererar inte data till Norvegiana, Europeana, men vi kanske borde göra det. Hur kan vi mappa upp våra resurser? Kartverket levererar ingen data och så vidare. Den sista workshopen, den ska handla om brukarundersökelser och behov och önskor i ett digitalt landskap. Och den kommer att basera sig på verktyg och metodik som Kartverket har tagit fram för att se på det här. Rättat mot kommuner, fylker, mot gründare, mot publikum. Och det är egentligen för att börja kanske och skapa det här som inledaren sa med beslutningsunderlag. Vi vet en del, vi tror att vi vet en del, och så gissar vi ganska mycket. Vi ska börja och se på de här verktygen och metoderna och se om vi kan ihop få stapla något sånt på benen. Ett internseminar, det hade vi i fjol, som blev en ganska stor succé både för samarbetet men också för de interna resurserna som var med. Och det var en lunch-till-lunch-samling med fälles diskussioner baserat väldigt mycket på erfaring och rättning vidare med lite externt påfyll. Och det som kanske gjorde det extra intressant, det var att vi samlade olika roller, olika folk ansatta, både ledare, verksamhetsutvecklare och tekniker. Och vi pratade egentligen om alla de här 3 nivåerna i tårtan. Det tekniska, det nitty-gritty, det rent praktiska samarbetet, hur gör vi detta, standarder och så vidare, och det strategiska nivån. Och sen är vi ju då väldigt avhängiga av de här sega männen på toppen. Segmän kallar vi det på norska. Det är väl en egenskap som är bra att ha. Vi jobbar också med hackathonaktiviteter.
Kultur- och naturrejse var då den störrelse i Norge som startade hackaktiviteten Hack för NO 2014. Och sen har det här samarbetet då varit med på alla Hack för NO sedan 2014. I 2016 så kan du ta nästa också. Så var vi med och lossade fram den här glada gängen. Kjult heter de då. Och det handlar då om en app, en tjänste för att visa fram och lite gamification runt sägner, troll, vättar på platsen där dessa ting har utspelat sig. Traditionslokaliteter kopplat med en slags multimediala upplevelser. De gjorde det väldigt bra också på Slush och blev en vinnare där, ännu gladare. Jag vet att Moa kanske ska prata lite om detta imorgon. Men det är då en aktivitet som vi prövar att följa upp. Vi ska på en workshop i Hemsedal med det här gänget när snön har försvunnit. Vi planlägger 3 stycken prehackträffar i höst, alltså som en upptakt för Hack för NO. Och det är rättat primärt då mot våra institutioner och folk som vi har i våra nätverk. Den ena tänker vi ska handla om vinnarperspektiv 2016. Vi inviterar dem som de här hidden kylt. Och tänker oss att prata om processen för, under och efter, pros and cons, och vara med på ett hackathon och faktiskt pröva att få produktificera och få stapla en tjänste på benen. Vad ska till? Erfaringar. En annan ting vi tänker oss det är att fokusera på gründerbehov i samarbete med en startup-verksamhet som heter Startup Labs i Oslo. Det är en inkubator verksamhet med, vad var det de sa, 70 gründerverksamheter som de prövar att hjälpa vidare. Vad trängs av öppna data? Vad trängs av oss som institutioner sett från deras sida? Det blir tematiken där. Och så ska vi ha ett tema till, men vi vet inte riktigt vad. Så att om det är någon som har några goda idéer så får ni komma med dem. Och så planlägger vi ett dedikerat kulturhack i 2018. Vi startade en gång i 2014 med ett sånt dedikerat kulturarv. Det var väldigt mycket fokus på lek, läring, moro. Hack för NO-aktiviteten har blivit 500 personer. Vi tänker kanske att kanske vi ska gå tillbaka till detta lek och läring och ha det kul. Bara för kulturdelen. Det sista jag ska se det är det vi gör kring vägledningar och annat. Vi planlägger en del publicering av rättningslinjer. Bland annat för open publicering och kulturdata på nät. Den är då inspirerad av något som Kulturrådet har tagit fram för fotojuridik. Vi är också inspirerade av DigiSam sin vägledning av licensiering av kulturdata. Nu kan jag ta nästa. Och de här, vi tänker väl de hoppas på att de kan bli några de facto standarder i Norge baserat på våra samarbetande tarters samlade tyngde. Om vi säger att det är den här vi menar är riktig väg att gå, så hoppas vi att det har en viss betydelse. Det sista jag ska se innan VM tar över, det är det vi gör på demonstratorer och pröva och visa fram ting. Detta fallet då är länkad Open Data Autoriteter, där vi har prövat att ta tag i Pröjs fotografregister, koppla det
med auktoriteter i kulturnav, som jag hoppas att någon av er vet vad det är för någonting, och visa detta på kart. Yes. Ja, kan dere høre meg? Fint. Som Anders sa, så i tillegg til samordning og koordinering og nettverksbygging, så prøver vi også å drive noe utviklingsarbeid innenfor de rammene vi har. De jo ikke all verdens. De av dere som var på Digikult i fjor, så kanskje min kollega Håvard presentere kartdemonstratorene, som et verktøy for å kunne vise kulturdata i kart. Det en tjeneste vi kommer til å videreutvikle og likeholde. Nytt av året at vi har integrert Europeana og K-Samsøk som datakilder i disse kartene. De finnes på nett. Jeg skal ikke si så veldig mye om de, annet enn å vise et veldig kort eksempel på da bruk av Europeana-data i kart. Det var feil vindu, selvfølgelig. Der har vi det. Vi har satt opp... Ups. Der. Europeana hadde i fjor et prosjekt med hvor de 10 land i Europa skulle nominere sine 10 viktigste kunstverk. Det ble en collection i Europeana. Den hentet vi ut fra Europeanas API og la det inn på kart. Så her det visualisert da, landenes bidrag. Og som dere ser så det da 5 av Sveriges bidrag fra Göteborgs konstmuseum. Der kan man lese rundt på kartet hva de forskjellige landene har bidratt med av kunstverk i Europeanas kunstverkssamling. Det jeg egentlig skal snakke mest om i dag en ny tjeneste som vi har utviklet i løpet av fjoråret. Eller vi har kjøpt en tjeneste. Som heter Fotodugnad. Som Anders nevnte, så har vi begynt å titte på dette med crowdsourcing og brukerbidrag til data. Og da har vi endt opp med å se litt nærmere på dette med nettdugnad, som vi kaller det på norsk, på foto. Av den grunn at våre etater har store mengder foto med varierende kvalitet på metadata på fotoene våre. Vi ønsker å heve datakvaliteten på våre foto. Og da tenker vi at måten å gjøre det på å prøve å legge dette ut til brukerne og få de til å bidra, spesielt da med georeferering av historiske foto. Det vi ønsker å oppnå å få georeferert i. Vi vil gjerne ha informasjon om stedsnavn, vi vil gjerne ha informasjon om personer og fotografier, hvis man kan bidra med det. Beskrivelser og datering gjerne hvis man har mulighet til det. Vi har et samarbeid gående med en estisk utvikler av en tjeneste som heter Ayapike, som noen av dere kanskje har vært borti. Vi har vært en gjenganger i hackmiljøet. Vi har satt opp en norsk versjon av sin tjeneste for oss. Den fungerer på den måten at man har da et fotoalbum på nett. Dette tjenesten. Her har man album for de forskjellige fylkene i Norge. Her det historiske foto fra Hordaland fylke. I albumet finns et visst antall historiske foto. Her kan man bla igjennom og se om man finner noe man kjenner igjen. Dette fra Hordaland, Bergen her. Dette Bergen sentrum. Kan man da gå inn på bildet. Det dessverre litt sånn at i presentasjoner så har oppløsning litt å si, så det blir litt, ser litt rart ut på skjermen. Dette bildet ikke stedfestet. Det kan jeg gjøre her. Jeg trykker her. Sånn. Da får man opp et kart med bildet siden av. Da har man muligheten til å flytte denne fotomarkøren rundt på bildet. Bildet tatt omtrent her, tenker jeg. Når den plassert, får man opp en retning på fotografiet. Det tatt den veien her, mot jernbanestasjonen, som den bygningen dere ser i bakgrunnen der. Kan man da markere det, og godkjenne det eventuelt. Denne tjenesten bruker kartlag fra Google, så man ønsker... Ta og avbryte, skal vi se. Sånn. Man kan da benytte seg av Googles Street View i tillegg.
för att få lite hjälp till det. Den är väl omtrent något sånt, är det inte det? Så, cirka. Så jag nu lukkar det bildet så får jag ett förslag till tagging av bildet. Kan jag klicka här och då har jag stedfestet det och fått poäng för det. Det är sånt gamification element detta då, som väldigt många syns är väldigt morsomt. Vi hade bland annat en bidragsyter i Halden som efter en dag efter att vi än lanserade detta lyckades med kunna lägga ut några fler bilder för han fick inte fler poäng. Det var tomt för bilder. Ja. Så tanken med det är ju självklart då att få brukarna att bidra. Slik at vi får bedre data på våre bilder. Så det som er viktig for oss er å kunne bruke disse dataene og føre det tilbake til våre kildedata. Det har vi begynt å jobbe med, dette er jo ganske nytt. Men vi har for noen år siden lastet opp en del bilder til Wikimedia Commons på Riksantikvaren. Og har nå opprettet da en kobling slik at brukerdata som blir påført bilder i fotodugnad, blir automatisk lagt til bilder som allerede ligger i Wikimedia Commons. Disse stedfestingene her er tatt rett fra fotodugnad inn til Wikimedia Commons. Tanken er da å gjøre det samme i vår fotosamling. Vi må jobbe litt med å gjøre det på en ordentlig måte, men det fungerer her, så da er det ingen grunn til at det ikke skulle få til å fungere i våre egne data også. Dette skal i utgangspunktet være åpent for alle. Våre etater, andre etater, institusjoner, frivillige, enkeltpersoner. Tjenesten er fortsatt under utvikling. Men vi håper at den er mer eller mindre klar til sommeren. Så det er det jeg tenkte å si om det. Det ble litt kjapt, men kontakt oss gjerne hvis det er noe dere lurer på. Kontaktinformasjon finner dere. Tack, för det tar 3 sekunder innan jag sätter igång här. Så, nu hörs jag. Tack för det. Och nu har ni förstått upplägget här. Ni svarar inte förrän jag har upprepat frågan. Frågor, snabbt. Vi har 1 minut på oss. Har man idéer till hackathon kan man i alla fall kontakta er på lunchen, eller hur? Ja. Någon som har en fråga? Ja, varsågod igen. Ja, jag undrar, det här fotodugnad var ju väldigt intressant. Kan vem som helst gå in där och logga in och skriva in uppgifter och hur kan man garantera att de uppgifterna då stämmer? Hur gör ni någon slags urval där? Redigering efteråt. Hur redigerar ni de som går in och arbetar på? Det korta svaret är ja, vem som helst kan logga sig in. Vem som helst kan för så vidt göra det anonymt också. Men vid att logga in så kan man kan vi spore brukarna till en viss grad. Vi har förlöpet inte tänkt att göra så väldigt mycket redigering efterkant. Vi ser lite an hur detta går. Erfaring från andra crowdsourcingsprojekt är att det som kommer in ofta är av väldigt hög kvalitet. Det är väldigt få som benytter sig av sådana tjänster för att bevisst påföra fel data. Men det är klart, vi vill ju inte föra dessa data direkt tillbaka till våra källsystem. Vi vill sannsynligt sätta upp ett depå med brukerinformation eller ett land sånt som vi har ett klart skille mellan kildesystemer och brukar data. Men i utgångspunkten så tillåter vi alla att bidra. Mm. Och har även era minuter bidragit till att ett barn i flykt lär sig läsa och skriva, så tack så hemskt mycket. Tackar. Man kan hoppa på er när som helst under de här dagarna för ja.